Seriöst. Här är my daddy. Här är min pappa. Vad gör du idag? Vad jag gör? Ja. Tränar den här banden. Vad tråkigt. Nej, nu går det så. Okej, kolla vad mycket han har kvar. Nej, gud. Vad gör du då? Jag filmar dig. Eller jag dansar bakgrunden. Hello! Moses! Moses! Här är min kära hund. Moses, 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 kom där. Kom där. Kom där. Vår soffa. Marti. Stök. Kolla. Det är Eka. Jag är hemma. Först för sent. Snorig. Ont i halsen. Då är jag hemma. Och det är fredag idag. Soligt. Kom nu Moses. Kom nu, nu ska jag ta den. Klara. Färdiga. Kör. Kom Moses. Ja. Hur många har du gjort då? Sådana här påsar? Jag har gjort en. Den här är inne på andra. Okej. Okay. Det är ett kilo. Mycket pajer. Ett kilo. Ursäkta. Marängpaj. Rabarberpaj. Vill du det, Signe? Rabarberpaj. Jag gillar rabarberpaj, men jag gillar inte rabarberna i. Men... Gillar du inte rabarberna i? Nej. Okej då. Vi kan inte prata. Okej. Nu ska vi filma på. Nu får ni se hur pappa, mamma, mamma. Nu ser vi det pappa, daddy. Ny vlogg. Jag är på väg ut. Jag har precis försökt att få i ordning på... Eller han på hörde av sig och sa att de är på utebadet och... Han hade inga puffar till Ture. Och så försökte jag leta reda på puffarna. Jag vet att hans puffar är rosa. Sen har Birk haft gröna och Nils gula. Men Nils och Birk använde ju inte puffar längre. Så jag började gå igenom puffförrådet. Var ju sådana skrutten ringar. Bästa ringarna, helt klart. Hittade tre gröna, tre gula och ett par rosa. Så att nu kom han på syster förbi och hämtade ett par gröna. Så hoppas att de är hela. Anledningen till att de är tre tror jag är för att de har försvunnit på, alltså på innebadet. Någon puffar. Vi håller också på att packa. Vi ska ju snart på semester. Så att idag är det lördag. Vi åker på semester på måndag. Om allt går enligt planen. Och nu är våran plan att... idag... Oj. Det har varit dåligt väder här ganska länge. Så idag tänker vi när det ändå är sol ute. Vi skyndar oss liksom och jobbar på allt igen. Att vi går en runda runt hela huset. För att liksom... resetta det för semester. Vi har ju de fyra stora barnen kommer fortfarande vara hemma och sköta om liksom huset så. Men vi kan ju inte kräva att de liksom sköter om allt. För det vet vi liksom att de inte kommer göra. Ja, så att vi går en runda och liksom plockar upp och ställer in och ja, men fixar ordning. Gräset är klippt i alla fall, hyfsat. Ja, förutom där nere då vid växthuset, men ja, jag kan inte göra så mycket mer just där. Det ska färdigklippas med häcken också. Det har jag inte heller blivit av. Men ja, det är så skönt att åka hemifrån när man har liksom ordning hemma. Sen
Moa tycker det är ganska roligt att klippa gräsmattan, så det kommer hon nog sköta. Vi har lejt henne för att klippa gräsmattan. Oskar också här, så han kommer sköta om Moses. Ja, de andra två vet jag inte riktigt. Elliot jobbar ju hela dagarna. Och Alexander, han åker ju upp till Kiruna imorgon. Så att han kan vi liksom inte räkna med alls egentligen. Men tre barn hemma i alla fall under våran semester. Då börjar vi. Ja, vi kör det. Vi tänker vi kör, liksom, vi börjar här vid staketet och sen så går vi runt hela tomten. Så slutar där. Ja, jag rekommenderar en sopsäck ifall vi behöver liksom plocka upp saker. Och sådär. Alltså sånt här tycker jag är störigt. Nej men de där däckhjulen, titta här. De där slänger vi. Jag har lagt ut dem. Oftast när man köper en cykel så får man ju med däck eller sådana stödhjul. Ja, vi kanske ska lägga skrot i en hög då. Som vi lägger, ja, vi lägger dem där. Det här, vad är det här? Lock till det här. Till vad? Vänta. Där inne va? Då slänger vi det. Orka. Men de här. Ja. Ja, de där skulle vi satt fast riktigt. Eller tagit bort dem. Vi tar bort. Bara tre. Ja. Då tar vi bort resten. Vi har ljusslingan kvar sen jul. Vi brukar behålla den kvar. Men jag tror att vi tar bort den nu för att... Var det inte förra året inte lös? Någon sida. Nu river vi bort den och så bestämmer vi att den inte funkar. Så köper vi en ny till nästa år. Okej? Okay? Okej. Okay. Ja. Jag ska inte prata så mycket mer för det blåser en del. Så att jag drar på lite musik och så får ni helt enkelt hänga med på det istället. Är det du som är elektriken eller? Samlar du på sådana där? Ja, ja, jag har ju flera. Ja. De går ju åt på något vis. Men vi kanske ställer dem i källan där de ska vara istället för att de ska så här ute. Ja, det är bra, men vi går ju runt här. Jag tror det finns flera. Ja, vi börjar med dem där. Här är ju något slags upplag av grejer. Så jag tänker mig att vi ska ställa cyklar där de ska vara. Den där vagnen ska vi slänga. Vi har en miljon däck som vi... Det känns dumt att slänga liksom. Så vi ska se om någon kan, om det är något att, några kan vi sälja, några kan vi liksom, ja, några slänga, några sälja, några skänka, typ så. Men ja, det är mycket grejer. Vi ger oss där just nu. Det ska klippas med gräsklipparen. Vi sa att vi kör gräsklipparen som ett eget projekt. Så att man inte behöver klippa och klippa och klippa. Utan när vi är klara gått rundan så tar vi fram gräsklipparen. Och klipper liksom allt som klippas på samma gång. Som sagt, den här fina skapelsen. Inte skitsnygg. Men grejen är den att det är grus här under. Som vi har haft våra pallkragar här. Och planen var ju att vi ska lägga ett golv, men det har inte blivit av. Så att det är efter 17 hur man ska göra med det här alltså. Vi orkar ändå inte lyfta, vi har ju golvet, men vi orkar ändå inte lyfta det själv. Så det är frågan om vi ska liksom låta det vara bara. Jag är lite rädd för att klippa det med trimmen också eftersom det skvätter. Och vi har glas i växthuset. Ja. Nej, jag tror faktiskt vi låter det vara. Jag vill inte riskera att förstöra rutor. Vi har redan, tror jag, två rutor som vi skulle behöva köpa nya. Men i år så gav vi alla plantorna till mamma. Och huset, växthuset, ser ut så här. Jag kände bara att nej, jag orkar inte. Så att hon fick alla och att ta hand om dem. Flytta ut alla verktyg. Ja. Och det där parasollet kan man nog bara slänga. Det där parasollet hade vi ju... Vi Tures platt när han var liten. När han satt i den här antilopstolen vid matbordet. Usch, den där var inte så trevlig.
Vi gör en slänghög här. Munk. Vi var förresten och fick jättemycket rabarber igår. Men vi har ju även några själv, så att vi kanske ska... Ja, kanske inte jättemycket själv. Men några stycken i alla fall. Så tänkte vi ska ta dem också när vi ändå går vår lilla runda och fixa till. Så att de inte går till spillo bara. Vi brukar alltid ha rabarber i frysen. Det är så himla käckt att bara kunna ta fram och göra en rabarberpaj när man känner för det mitt i vintern. Så kan man liksom få lite feeling. Jag har ju snöat in på rabarberpaj med kolatäcke. Eller man använder smeten, eller degen, som man gör kolakakor med, kolasnittar. Och så lägger man det uppe på. Jättegott. Testa. Varför lämnar vi såna saker ute? Jord och... Hej. Ja, vi skulle ha rensat det där, men jag orkar inte det just nu. Eller? Ja. Växthuset. Nej, det är för varmt. Ja, det är för varmt just nu när solen ligger på i växthuset. Ja. Det får bli en egen, men vi ska se om vi har någon rabarber. Eller är det inte så mycket kvar? Jo, några. Hade du handskar på det? Ja. Men det är några. Rabarber, skräp, och där vet jag inte om det är så mycket. Det är mest små grejer. Så det här måste du bara rensas upp. Men vi ska kolla väl lekstugan, för där tror jag också vi har rabarber. De klippte ju häcken för ett tag sedan. De klippte ju hit, sen är den här biten kvar. För att, vad heter det, den här sågen gick sönder. Men... vilken utsikt vi fick när vi tog bort. Vi har ju inte ens sett grannarnas hus förut. Nu ser vi ju strandkanten till och med. Kan man kalla det att man har en strandtomt då? Kanske inte riktigt, men... Här var ett äppelträd som vi fick när vi hade våran ceremoni. Och det är ju tre sorters äpplen i samma liksom. Och det är jättemycket äpplen i år. Kolla. Men de är väldigt små fortfarande, så att de får en månad eller två till på sig, tror jag. Här var det lite, brännässlor är alltid roligt. Ja. Speciellt bredvid lekstugan. Valken ska växa där. Ja. Då kanske man kan köra en sväng med gräsklipparen bara för att få bort allt runt omkring. Ja. Och så lägga på lite jord bara för att liksom snygga till. För det här såg ju inte så himla läckert ut. Här har vi också de här grejerna. Vi har delat upp sandläggsaker, och de här grejerna ska Hampus hämta någon dag. Han bor i lägenhet, men de har ju en gård. Så vi sa, då kan han lägga ut dem i sandlådan. På gården så får det bli allmänna leksaker, om man säger så. Ja, här är ju inte så mycket att göra. Här har vi ju vinbär och svarta och röda vinbär. Det man kan göra är att klippa bakom bara. Jag tog även bort det här nätet på studsmattan. Nu är frågan om vi köper ett nytt nät. Det är inget fel på själva studsmattan, men kan man köpa ett nytt nät bara, och behöver vi behålla stolparna, eller får man med stolpar om man köper ett nytt nät? Det var min dagens fråga. Om vi kan liksom slänga dem för att det följer med nya när man köper nätet, eller kan man bara köpa ett nät och spänna fast liksom? Vi ska kolla på det. Erik rensar rabarbern och jag har gjort snart klart
jag ska vara på. Det här är alltså helt vanlig deg, eller man säger, som är till kolasnittar. Så det är 200 gram smör, 2 deciliter socker, 2 teskedar vaniljsocker, 2 teskedar bakpulver, mjöl 5 deciliter, 4 matskedar, vad heter det, sirap. Jag har inte fått ihop den riktigt än. Jag ska ge mig bakpulver också. Men jättegott. Testa gärna. Du fick inte in lite mer eller? Pajen är i ugnen och jag tog ur den här ugnen. Alexander lagar mat, han ska med sig den här upp till Kiruna. Han har ju liksom ett boende, ja, de delar ju kök, tror jag. Så att han brukar göra ordning matlådor innan han åker då på söndagen. Nu är det bara lördag, men han åker ju imorgon för han börjar jobba på måndag. Så att då gör de ordning det mesta hemma för att bara kunna värma där och slippa stå och bråka med de andra i köket. Så han har gjort någon köttfärs och pasta gratäng. Det är bra. Sen vet jag att han tog med sig sen så han ska göra enchiladas också. Och det är ganska lätt att göra eftersom där uppe. Men gud vad mycket rabarber det blev. Erik fick plocka bort. Det var lite mycket i varje påse så att det, nu har vi en jättestor pajform men ändå så var det för mycket. Så att, men den är inne i alla fall. Min mamma och hennes gubbe ska komma äta mat här idag. Så att, jag vet att de är och firar hans dotter för hon fyller 40 idag. Är det idag eller imorgon? Ja, skitsamma. Idag eller imorgon fyller hon år. Så de är och firar henne nu på dagen. Sen så skickar jag frågan om de vill komma hit och äta middag. Så det ska de göra. Så jag har bytt gasoltuben till grillen. Så vi ska grilla. Jag har lagt kyckling i marinad. Och jag tänker att vi kör typ klyftpotatis eller någonting till, tror jag. Kan bli bra. Eftersom det är fint väder så passar vi på att, eller vi. Vi tog ut mattorna och sen så vart Oskar väldigt engagerad så att vi fick lite hjälp. Vi hade 4 mattor som, Erik tvättade ju några mattor för något, ja, vad det, någon vecka sedan. Men inte alla, sen har det varit så dåligt väder. Men nu så tar vi de 4 sista mattorna. Det är så skönt att kunna göra det på sommaren och kunna ta ut högtryckstvätten och så tar vi såpa och så gnuggar. Erik, ni hjälper mig med det här. För att hundgaller rasade. Och Moses säger som ni vet är ymningsbenägen. Ja, men jag vet inte vad som händer. Från den vänster. Jaha, det var Alexanders studentfest som har rivit. Oj, hundgallret. Nya Pippe här. Ja. Jag vet inte hur bra det går, men det kändes bra innan jag började. Den här var lite bättre. Den här var lite hård. Jaha, var fel storlek. Nej, men det var lite svårt att få med sig den vi fått den. Den tar säkert bättre. Får ha spännband på då, kanske det blir bättre. Ja, jag ska utforma något bättre. Ja. Pippe är inte dum. Nej, hon kan hon. Mm-hmm. Ja, det får vara bra så. Ja. Vi... Ja, just det. Ska jag starta lite närmare? Ja, det går bra. Vi bara hoppa. Vi är i husbilen och planen är nu att vi ska göra ordningen för att åka på semester. Vi har haft en utlånad nu i en vecka, så de kommer en, ja, en timme sen. Mm. Och vi är snabb på och... Det har regnat jättemycket.
Ingen där de var. Nej, det är inget brott. Så de hade ett problem att det regnade in i... Alltså det hade väl typ runnit in i takluckan på något vis när det regnade som värst. Men... jag har sett jättemånga som har problem med det. Så att jag tror inte att det är något problem just här egentligen. Utan det har helt enkelt kommit jättemycket regn på jättekort tid. Men nu ska vi försöka göra oss hemmastadga eftersom vi ska bo här nu då i 4 veckor. Det känns sjukt. Den här... om du, kan du hitta en sån här... En sån bricka, ja. Ja. Vi satte ju upp de här med bara en... De här. Med bara en... En skruv. Sådär. Vilket då gör att den ramlar ner. Så att, och så hittade han bara en sån här förra gången. Så att vi ska se om vi hittar en till. Så vi kan sätta fast den. Sen här någonstans funderar jag också på om vi ska sätta upp ett fäste för iPaden. Vilket då gör att när vi kör så kan barnen kolla på film där. Om de vill. Och vi kan kolla på kvällen. Eller om vi ska haft ett fäste där. Nej. Här blir nog bäst, tror jag. Ja. Det är... Så här ser det ut. Det är väl bara att starta igång, tänker jag. Så. Klart. Perfekt. Ja. Nu är frågan då... vi har ju fortfarande inte bestämt oss. Eller den här. Ja. Den ska vi ha där fram. Ja. Ska vi ta den först? Det kan vi göra. Men ja. Eller? Det kan vi göra. Den där måste vi borra fast. Eller skruva, kanske det heter. Det här är ju alltså till paddan där fram. Och jag tänker att det gör liksom ingenting att vi behöver borra eller skruva i panelen. Nej. Det är väl bara bra för den sitter bra. Vi köpte en annan, men den var ju helt värdelös. Sugproppen, ja. Ja, men sugproppen funkade ju inte. Nej. Sen köpte vi en annan. Ja. Och den, alltså sugproppen ja, ramlade, ja. Först köpte vi en, den vita. Ja. Som var så hård, så gick inte ens att få dit den. Ja, nej, funkar inte. Köpte den med sugproppen. Ja. När jag åkte upp till Umeå, den hade ramlat av väggen. Mm. Eller, platten. Ja, den hade ramlat ner. Innan jag ens var ute på 45an och det är liksom 300 meter. Så nu, nu skruvar vi. Ja. Ja. Har jag skruv? Jag ska hem. Eller till ingickten av skruv. Ja, men det känns som stora. Det är min plugg och allting här. Ja, men om vi skiter i pluggen, vad tror du om det? Ja, jag ska vara hem. Nej, jag hämtar bit. Ja, vi ska se hur vi ska sätta den här framme då. Ja. Här någonstans. Grejen är den att, eller ja, här har vi telefonen. Den här går ju... vinkla upp. Kommer vi att göra det är ju då frågan. Kommer vi att använda den här? Kanske vi kommer. Tror du vi kommer använda den här, Erik? Hallå? Den här? Ja. Tror du vi kommer använda den här? Det tror jag inte. Nej, jag tror inte heller det. För jag har en kaffemugg här. Ja, vi har en sån. Och en sån på varje sida. Problemet med en burk är att den här är för stor. Mm. Och den här är för grund. Så jag törs inte sätta en burk. De här nya burkarna som är höga. Oj, ni kanske inte ser. De nya burkarna som är höga får inte... Alltså, de är för hög. Mm, men jag kan sätta den här. Men här måste man ju ha... Ja, precis. Men, nej, vi kommer inte... sätta en burk här då? Nej, det gör det ju inte heller. Vad dum är. Det här måste man köpa liksom McDonalds. Sådana som är som koner. Nej, men vad tror vi? Ska vi tänka att vi har den sådär? Ja. För då kan vi också ha kvar den här. För telefonen. Om vi har den längst bort där. Ja. Så nära för laddning här. Ja. Nu funderade jag på om det kanske går att köpa ett likadant sånt här. Till den här upphängningen. jag tror vi ska... kolla lite igen hur vi kan göra det här. På den där. Ja, så där kan vi inte ha det. Ja, vi tar den här först. Mm. För den måste högre upp den där, känner jag. Det här är alltså backkameran som har gått av här. Men hur sätter vi den här då? Alltså den här ska vi sätta i så fall här då, tänker jag. Eller?
Borrar vi sönder hela... Jag vet inte. Hur mycket kan man styra? Nej, vad är det som är under då? Det är hårt det här. Eller vad då? Ska man sätta den här? Nej. Den är rätt stor. Ja. Den är frågan. Så att den här, man måste kunna få upp luckorna här. Oj, ursäkta. Ja, vi funderar lite grann. Så jag att vi kan fästa den där grejen. Så. Vi har bestämt oss att sätta den här. Så hoppas jag att det blir bra. Mm. För om vi skulle köpa en till som till den här. Då kan vi sätta den här. Ja. Telefonen är ju liksom ett mindre problem, känner jag. Ja. Nu sätter den här rakt ner i. Fäster den. Jag tror det. Nej. Fäster det, känns det som. Ja. Mm. Bra. Det kanske är rejäla skruvar, säkert skulle jag tro det. Så där ja. Brukar. Och så himla bra där. Mm, hur ska du komma in där nu då, tänker du? Ja. Nej, men vänta. Om du öppnar den här då, kommer du bättre åt där bak? Nej. Inte? Nej, det är nog bättre där. Nu har jag satt den så perfekt där. Ja, den är nästan lättare. Den sitter som smäck. Vart är den andra skruven? Om du hade haft alla skruvar så hade den suttit ännu bättre. Där. Lite till. Mm. Nu ser vi. Det här måste ju funka. Ja, annars... Vet man. Kan själv. Du kan själv. Pinnen. Nu ska vi se. Den här. Jag törs inte ta i med en hand. Aha, nej. Det ska väl i och sen dra ner här. För att jag kan klicka i. Så. Det här blir perfekt. Ja. Som sagt, i värsta fall skulle vi ha köpt en sån där till dit. Men... Vi skulle kunna kolla om vi kan beställa den till typ Örebro. Ja. Vi åker ju liksom imorgon. Ja. Men vi kanske skulle, ja, men ta ner den här. Och, nej, nu räcker ju inte sladden. Tänker jag hit ner eller gör den. Nej, det är inte så lång sladd. Nej. Ja, absolut. Jag tänkte bara för det estetiska. Ja. Är det du som tejpar allting där bak? Ja, jag satte fast den här först. Så. Jag vrider. Vart är själva grejen? Vi ska mixa med det här en stund också, känner jag. Sådär, nöjd för tillfället. Ja. Den är uppe. Plats för telefon. Plats för padda. Mm. Nu tar vi oss bak. Nu ska vi se om vi kan ha ett fäste till paddan här i boddelen. Eller har du kommit på att vi ska ha tvn med oss? Som att tvn då blir lite andra upphängningar. Ja. Kanske inte vi har riktigt kanske. Nej, kanske inte. Nej, men vi nöjer oss med paddan. Ja, vi gör det. Jag vet att det är egentligen när vi sitter i bilen som det
Vi tittar inte på tv annars. Mm. Utan det är när man sitter och åker. Men nej, det får bli bra med paddan. Ja. Den här köpte jag på Ikea. Det är sån här deras standardhylla för vans typ. Jag funderar om jag ska sätta den liksom här på bordet. För att då kan man sätta deras flaskor här. När man kör. Och vi vet att man egentligen ska ta bort bordet när man kör. Men vi gör inte det. För att de vill ha kvar bordet och det sitter väldigt fast. Alltså det är klart att om man krockar, jag vet inte vart det ska ta vägen riktigt. Det sitter väldigt bra fast. Så att jag funderar på om den här. Den går inte att fästa väggen för att bordet är liksom för högt. Eller ja, den här är vägen. Jag funderar om jag ska ta sånt här kardborreband. Ni vet ju att jag brukar använda sånt för att fästa saker i husvagnen med. Så nu tänkte jag köra samma. Jag köpte på mig några meter. Och jag ska bara ha en sax så jag kan klippa upp det här. Och så sätter vi fast den helt enkelt så här. Så sitter den liksom på bordet. Jag ska bara se vilken. Ja, eller är det onödigt? Hur mycket väger den här? Men problemet är... Var ska de ha den? Här, va? Var ska de ha den? De här glider ju runt annars och så ramlar de ner. Nej, nu måste vi... Vi tar dem. Nu får vi se. Får du på lakanet där uppe? Men jag tror att det där skyddet är på väg ner liksom. Om du liksom kan få in det på något vis. Det är lite knöligt och... få till sängen där uppe eftersom ja, men det går inte på runt den om man ser. Kan man sväva? Men det kan du inte det. Så, då ska jag ha så här. Ja, det är någonting som är, alltså att det gungar så hemskt. Det gjorde inte den förra husbilen. Jag vet inte varför den... Nej, jag vet inte heller. Det... Eller jag upplevde i alla fall inte att den gjorde det. Sen kanske den gjorde det, men... Så att hjulen är annorlunda. Ja, som att hjulen är långt in. Men sen vet jag också att man kan ju sätta dit eftermontera stödben. Mm. Så det är ju någonting att fundera på. Mm. Det känns så fort man kliver in i bilen så gungar den till liksom. Ja, det behöver inte vara någon fullvuxen. Det kan vara ett barn. Ja, det behövs inte mycket alls. Nej. Så. Så har jag satt liksom båda delarna på den här. Så tänker jag bara sätta fast den. På mitten. Typ. Ish. Sådär. Nu kan man ju ta loss den om man vill. Här har vi Nils. Signe. Birk. Tur. Vi har såna vattenflaskor här. Utan att de liksom åker i golvet när vi åker. Så bra. Men nu skulle jag gjort likadant på den här. Den här tänker jag också kan stå här i mitten så man kan liksom... Om de har sin laddare eller någonting sånt där. Det gör vi. Jag brukar i alla fall tänka så att jag... Nu ser jag bara halva mig själv, men... att jag sätter den... mjuka delen på föremålet liksom som jag ska sätta fast. Sen sätter jag den liksom taggiga delen på bordet. För jag inbillar mig att den drar åt sig minst smuts. Så bordet blir alltid, det måste man ju torka av så det blir skitigt liksom. Så den här är mjuk. Den här sätter jag på bordet. Men just ja, vi skulle ju byta tyg på den där. Ja. Jag fick ju tyget av mamma igår. Eller i förrgår eller när det var. Så, har även den här som sitter fast. Mm. Alltså den här fula, den ja.
mamma har sitt ett överdrag som ska vara på den här grejen som ska vara här. Men vi har ju samma tyg till den där. De här tröjorna köpte jag för ganska länge sedan. Och nu äntligen ska vi använda dem. Jag tänkte att jag ska packa upp dem. Barnen ska få varsin sån. Men nu första veckan åker bara Nils och Signe med. För att Hampus tar med sig Birk och Ture på husvagnssemester. Så då åker bara Nils och Signe med. Och sen så ska vi hämta upp dem i Orsa på lördag. Så jag tänker mig att de får dem då. Allihopa, även Nils och Signe. Men jag ska ta bort så mycket som möjligt så att vi får både skräp och vi slipper tyngd. Nu kanske inte påsen väger så himla mycket, men du vet, många bäckar är små. Den här har jag köpt till Erik. Den är ju såhär i bra material som torkar fort. Men ändå väldigt bra kvalitet. Alltså den kunde vara mycket tunnare. Så att de får lägga in i garderoben. Signes. Tures. Birk kanske vill ha sin katt. Ja, den är i köket. Han har ju en liten katt. Mjuk. Som han gärna vill ha. Men han tappar bort den och nu hittar jag den. Så att den tar vi med till han. Sen Nils. Han tar säkert sin. Ja, men Nils kan ju välja själv. Han kommer ju imorgon. Ja, vet du vad Signe ville ha? Nej. En stora nallen. Så sa nej. Absolut inte. skräp. Eller? Vi börjar bli redo. Vi ska upp med täcka kuddet loss där. Min mamma håller ju sagt på syren där. Så den väntar vi på. Jag hoppas hon blir klar idag. Där är redo. Birk och Tures bilstol ska ju vara här. Men som han, de ska åka med Hampus så tar han bilstolarna nu. Så tar vi dem sen. För att ingen ska behöva köra tomt med dem. Nils och Signes plats. Köket är väldigt spartanskt. Men nu är det vikt som gäller. Sängarna är bäddade. Ska bara ta ut kuddar även där. Barnens kläder är instoppade. Vi har valt att stoppa underkläder i den här på väggen. Och sen så har vi lagt det i högar där då. Här ja, är det inte så mycket att se. Den där lådan är tom. Kyl och frys är fortfarande tomt också. Men ja. Toan är tom. Toan är tom. Har vi vatten? Ja, lite vatten. Så. Mm. Ja, men vi ska fixa kuddar till allihopa och täcken. Mm. Eller vi ska inte ha täcken. Vi ska bara ha påslakan. Kör vi med. Ja, sån där. Klopp. Den här, va? Ja, vi ska se om vi hittar fler såna här. Men såna här tror vi inte har. Nej. Vi har såna till där inne. Sådana kan vi ta med. Mm. Till, vad heter det? Duschdraperiet har vi till. De ligger bredvid din säng. Ja. Men annars så måste vi se om vi kan få tag på fler sådana där. För att kunna dra. Ja, det fattas ju några stycken som sagt. Men ja, vi börjar bli klar. Jag tycker vi ändå har eliminerat väldigt mycket. Och så tänker jag så här att. Är det något vi saknar så går det alltid att få tag på. Det är inte så att vi ska liksom ut i djungeln direkt. Utan det finns ju affärer och. Antingen får man klara sig utan det eller så får man köpa det. Om det är något väldigt akut sådär som man behöver. Så att det. Ja precis den där. Men om vi tar med dem. Jag orkar inte ändra det. Det kan vi göra någon kväll när vi inte har något att göra. Då är det dagen. Det åker på semester. Vi håller på att packa det sista. Nils och Signe har kommit. Vi ska ta med en bilstol. Egentligen var tanken att Hampus skulle ta med sig Birk och Tures bilstolar. Och så hämtar vi upp dem där och byter. Men den bilstolen vi köpte. Där har de plockat bort de här som alltså man sätter bilstolen bak och fram. Vi har ju också den bak och fram. Men vi har den ju i ett säte. Vilket då gör att vi behöver dem ju inte. Men han skulle behöva dem. Så man ska ha dem bak och fram i ett framåtvänt säte. Fattar ni vad jag menar? Ja, i alla fall så kunde inte han ta den stolen. För att de har plockat bort bakre bandet som man fäster i så här, man klickar ihop. Så att den ska vi ta med oss och lägga i bagagen på bilen. Annars tror jag att vi är ganska redo. Är ni redo? Ja. Ni har plockat fram sparkcyklar. Ska ni med dem? Mm. Mm.
kolla min arm. Ja, du har den där med det. Alltså, oj, har du två väskor? Vet du vad regeln var? Mm. En väska. Men varför? Därför att det blir så tungt och så himla mycket grejer. Hade du glömt bort den regeln? Ja. Ja. Nils har ju ingen väska, så du kanske kan ta hans plats då för väska. Du får lägga upp dem i sängen. Gå nu ut och gör dig redo. Ska vi ta med den där? Nils har ju knappt en ryggsäck. Nej, precis. Det är det jag menar. Då kan du ta den istället. Mm. Och så åker vi förbi mamma och säger hej då när vi åker också. Ja. Du har lite måste lagas. Ja, du har lite uppdrag till henne att laga den där. Då har mamma någonting att göra när vi är borta. Mm. Här runt var det bara sönder. Du lagade honom. Ja. Sönder. Var allt försiktig med Doddy. Ja. Ja. Jag ska sätta mig under stilen. Mm. Är den öppen? Ja. Ja. Så att vi håller på att ta det sista nu och ska ge oss iväg. Mm.